välkomna till Chokladprovning med Anders, avsnitt 192 den 2 september 2013. Och idag tänkte jag ta och fira lite. Fira 1. Jag fyllde år igår, 52, full kortlek. 2. En bok som jag och en kollega på jobbet har skrivit har blivit nominerad till Svenska Publishingpriset för läromedel. Det är väl roligt tycker jag, då måste man fira. Så därför sliter vi fram Puricard, Purigine Equator. En sån här riktigt lyxig chokladförpackning med choklad ifrån en chokladmakare i Provence. Inköpt i Avignon. 66% kakao från Ecuador. Otroligt lyxigt förpackat och otroligt lyxigt gjord. Karta över Ecuador och med namnet på landet och tillverkaren och allting sånt där. Den chokladen ska vi prova och ge ett rätt betyg, något betyg. Sen så tar vi och kollar om fransk choklad passar till dansk öl. Och i det fallet en dansk öl bryggd på belgiskt sätt. Det är Amager Brygghus som gör en serie som heter De 7 dödssynderna. Och det här är en av dessa. Den heter Lust. Blir inte chockade nu. Så ser den ut. Den finns att få tag på i Sverige, hela serien, på Systembolaget. Antingen beställa eller så går man in på ett av de större välsorterade systembolagen, så finns det här att få tag på. Dock inte med den här etiketten. För i Sverige är den helt svart, den är nämligen censurerad. Den är lite för ekivok. Så den här har jag köpt i Danmark. Jag kan tala om att etiketten också samlar värde nu i Sverige. Men vi börjar med chokladen tycker jag. Som sagt var, fantastiskt litet hantverk. Det här måste ju gjutas en platta i taget, eller hur de nu gör med kartan över landet och kakao, frukter och namn och allting sånt där. En stor bit så. 66% kakao, Ecuador. Ecuador är kända för en kakaovariant som kallas Arriba. Eller National. Jag vet inte om det är exakt samma sak. Jag har inte kollat det så noga. Jag är bara amatör och jag provar choklad på måndagar. Vi tar och luktar på den. Färgen är mörkt och rödbrun. Fin struktur när man bryter av. Och så luktar vi på den. Vad luktar den här chokladen? Luktar nästan lite bränd tändsticka. Ni vet hur tändstickan luktar efter att man har blåst ut den. Själva trädet. Och det är ju asp i det. Så det är asp. Lite rostad asp. Så torr choklad luktar det naturligtvis. Det finns en liten sötma här också. Som tillhör vad då? Och så finns det trädbark, torrt träbark, kanel, kardemumma. Ja, vi tar och smakar på det. Tog jag sönder den. För den ska smälta snabbare över hela tungan. Känns lite kletig. Det är en ganska mild chokladsmak till att börja med. Det finns lite spår av mandel också i smaken. 66%, ganska söt för att vara 66%.
nästan i konsistensen som när ni käkar en stor bit nougat någon gång. Om man tar den och så är det lite segklet i början när man tuggar den. Så känns chokladen i konsistensen. Nu kommer det torrare och tydligare torr kakao och träsmak eftersom liten nyanserad bitterhet på slutet där med, jag skulle säga, någon blandning mellan te och kaffe i smaken, men väldigt svagt så. Inte så mycket syra. Ja, man kan väl fira med en sån här, men jag hade förväntat mig mer. Den här får 5 av 10 i betyg av mig. Ska vi se om en belgisk dansk öl hjälper till med att göra den här lite knutna choklad och torr smaksfokuserade chokladen ännu bättre. Nu är det bryggt med belgisk trappistjäst. Det innebär att den är ganska söt, den är också ganska stark. 9,2% alkohol tror jag det är. Om vi luktar på den så luktar det rätt så mycket jäst. Och nästan lite julbak med vört och grejer. Jag kan tänka mig att det är humlen här, sarhumlen och allt det där som de använder i den här. Och som ni ser, skummet är nästan lite brunfärgat och det är ju en mörk chokladröd färg på själva drycken. Och drycken är väldigt söt på ett sätt för att vara en öl. Det finns en angenäm törstsläckareffekt på i bakändan, eftersmaken, som också har en humlebeska med sig. Vi tar en bit av den här chokladen. Och när vi provar choklad med dryck så tar vi in chokladen först, låter den smälta så den är en vätska i munnen. Sen tar vi in vätskan, drycken, och så får vi se om de gifter sig eller skiljer sig eller slåss eller tycker om varandra eller vad man nu ska säga. De kompletterar varandra väldigt bra. Det är ungefär samma smakprofil som gör att det lite grann av det söta förstärks, lite grann av den här kakaosmaken förstärks, lite grann av malten förstärks. Inte alls oävet. Här skulle man kunna sitta en liten stund i alla fall och sipa på en öl och suga på lite choklad. Eftersom det har varit en ganska bra dag och jag är relativt glad så tycker jag att vi slutar där och så syns vi nästa vecka. Hej på er!